Hej och välkomna killar och tjejer, välkomna tillbaka till en ny avsnitt av The Fall, Last Days of Gaia, och vi är här i fars grav. Så, okej. Men nu kan vi gå till Nysafort. Vi har fått erfarenhetspoängar för det, och ja. Spelet ska spara, okej. Okay. Och nu ska vi gå omkring detta hus, för du ska se ett hus på distans, här är det. Men vi vill inte gå nära detta hus, för då måste vi kämpa mot fiender, och jag vill inte kämpa mot den. Men jag ska gå till denna gubbe här igen och se om han har några kastknivar, för kastknivar är den bästa vapen i detta spel för en kastvapens karaktär. Och sen ska vi gå här och skapa några erfarenhetspoänger. Och sen går vi till Nysefort och gör samma sak också. Men först, låt oss se om hon har någonting att säga oss. Okej, kastkniv, det är bra, okej. Bra. Okej, kan jag ta detta också? Okej. Men då behöver jag... Ah, okej. Åh! Nice! Väldigt bra! Ingenting mer. Kanske det. Okej. Låter bra. Okej. Vi ska klä på oss denna kläder. Okej, och vi ska spara, för det är ett väldigt bra köp. Det var ett väldigt, väldigt bra köp. Nu ska vi gå till en Nysefort där. Och se om vi kan hitta någon kastknivar där, eller hur. Åtminstone skapa några erfarenhetspoängar där. Karv! Oj, karv. Hur är du? Hur mår du? Mår du bra? Karl bryr sig inte om oss. Okej. Vi ska gå till Fredo och prata med Fredo, så vi kan få några erfarenhetspoäng, för vi upptäcker ett ny land här. Och faktiskt, vi ska gå till ett land inte så länge sedan, men först behöver jag erfarenhetspoänger. Okej, tack Fredo. Okej, så nu... Nej, inte inne. Ska jag prata med Tiberius och ta upp en uppgift för att hjälpa honom på. Några erfarenhetspoäng också. Okej. Men jag ska gå till denna. Detta land. Eller area. Nu. Här. Okej. Spara. Ja tack. Gärna. Och nu ska vi prata med denna rundgubbe här. Om du vill. Okej, fienden upptäckt.
vi vill inte kämpa. Vi skulle vilja inte kämpa. Åtminstone inte mot, mot hundar. De gör mycket skada och jag gillar det inte. Okej. Okej. Okej, yay! Ny nivå! Nej, det är inte riktigt. Okej. Smyga nu. Och kamouflage ska vi ta. Okej. Vi är god. Vi är god så. Vi är bra så. Men... ska jag gå tillbaka nu? Och göra några mer uppgifter. Så att jag kan få mer erfarenhetspoäng innan jag går och kämpar mot fienden. Ett nivå till tror jag kanske. Eller... ja. Ja, ett nivå till. Okej. Vi ska gå till rapporterets hus. Det är en rapporter och vi ska ta en uppgift från honom. Och vi ska också ta en så kallad blixtkondensator. Jag vet inte hur det heter, vad det heter på svenska, framför huset. Ja, det är han. Och det är saker. Det är saken. Det är saken vi behöver. Okej. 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 Gift. Bra, tack. Okej. Ta upp den, tack. Sen går vi där. Vi går tillbaka till Tiberius. Vi ska ge honom denna blixtkompensator. Så hur många erfarenhetspoäng behöver vi? 300 tror jag att vi ska skapa det. Men om vi gör några mer uppgifter, men jag är inte säker på den, så vi ska se. Nu, jag har fortfarande inte tillräckligt kastvapen. Jag vill ha åtminstone 3 kastlivar. Men... okej. Men det är bra så tror jag. För nu. För jag ska få mer i den nästa area. Ska jag se. Ta upp den small medpack right there. Ursäkta, jag är jag hade inte pratat på svenska på videon. Så ibland ska jag prata på engelska, men jag ska försöka prata svenska mycket. Så att du kan... jag vet inte om du lär dig svenska och om du är en elev på svenska. Du kan höra hur man uttalar svenska eller... ursäkta. Eller hur det låter. Eller bara lyssna på den svenska språket. Så jag ska gå tillbaka. Och sen det ska jag ta en paus. För jag behöver att titta på några saker på internet. Och sen ska vi fortsätta. Men först, vi behöver hitta en Bobby. Hej kille! Hur mår du? Vi behöver hans varg.
vi ska finna hans var det är.